Hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Tobelito och idag ska jag testa Katana Zero. Ett spel som är utvecklat av Devolver Digital och nu kör vi! Thank you.
Thank you.
Om ni gillade klippet får ni jättegärna lämna en tumme upp och en kommentar. Får jag 3 tummar upp så kommer jag streama det här på Twitch i framtiden. Ha det bra, vi hörs, hej då!